Hörru du, alltså jag vill inte göra en stor sak av det här. Alltså men jag vill ändå nämna det. Vad är det jag har gjort nu då? Det hade inte skadat om du hade gjort husrundan. Ja du vet, jag tycker det är obehagligt att ta husrundan. Vadå obehagligt? Det tar 5 minuter att gå runt huset. Det kan du väl kosta på det? Ja du vet, jag måste ju kommentera allting. Åh vilket snyggt kakel och... Och vilka fina skåp och... Ja, vad är det han är arkitekten heter som har ritat det? Det tar sån tid, vet du. Mmm. Gott kaffe. Ja, jo. Det är gott kaffe. Hör du? Låtsas nu som jag med en reklam. Mmm, vilket gott kaffe.